Hej och välkomna till DJ-TV. Daniel och Johanna pratar litteratur. Idag är det ett augustprisgala, så vi tänkte att vi skulle börja prata om det. Mm. Du kommer att vara där. Jag kommer att vara där och du kommer att vara där. Japp, jag kommer också vara där, men till skillnad från dig så måste ju jag jobba. Jaha, så du tror att jag är där för nöjes skull? Nej, men ni behöver i alla fall inte skriva en text, pang. Mm. På en gång kanske. Kanske på en gång pang kommer vi att skriva den fortare än vad du gör. Oh ja, okej då. Ah, ja. Ja, men vi kommer hur som helst i alla fall båda att vara där. Vad tror du om året? Jag har ju svarat på en enkät till DN.se som antagligen ligger ute på deras hemsida. Och jag har sagt att... Nu avslöjar vi att det här inte är direkt inspelat. Jag tror att... Jag svarade så här då, att hjärtat säger, hjärnan säger Öjer och hjärtat säger Malte. Varför då? För att jag tycker så himla mycket om Maltes bok och jag tycker väldigt mycket om Edelkrans. Jag är väldigt förtjust i honom som person, så jag är väldigt glad att man skriver en bok om honom. Mm-hmm. Men du tror att det blir Öjer? Jag tror att det blir Öjer. Mm. Vad tror du? Jag tror också att det blir Öjer, även om jag nog också helst hade sett att det blev Malte Persson. Men, eller P.O. Enquist. Jag tror inte att det blir någon av de andra poeterna. Nej, fast Sara Mannheimer. Ja, nu har jag inte haft koll på om hon fortfarande är favorittippad. Hon var ju favorittippad, ja, i början av Unibet. Ja, det vet jag, precis. Vilket jag tyckte var lite konstigt egentligen. Ja, jag tror de överskattade bloggarnas betydelse. Ja, så kan det ju vara. Men jag har läst den boken och tyckte att den var väldigt bra. Och tyckte ju att även du skulle läsa den, för att jag tyckte personen i boken var påminner lite grann om dig ibland. Ja, jag har inte vågat mig på det än. Men då undrar jag en annan fråga som de ställde till oss i den här DN-enkäten, som jag är lite nyfiken på vad du tycker. Det är ju vilken augustprisvinnare som har varit din favorit genom åren. Gud. Ja, alltså jag har ju troligen inte läst majoriteten av böckerna. Eftersom det ändå har funnits sedan 87-priset. Eller 88... Ja, det är 20-årsjubileum. Mm. Så det är väl 88 då, antar jag. Fast då blir det ju den 21 gången nu. Så det kanske börjar 89 då. Tänk inte mer på de här sakerna, snälla. Nej, men gud vad svårt. Jag tänkte ju att jag skulle kolla upp det. Men det gjorde jag ju inte. Du får svara direkt. Alltså jag tyckte ju faktiskt väldigt mycket om Karl-Henning Wikmarks bok förra året. Men jag får nog ändå säga, tror jag, att Torgny Lindgren är ju en av mina svenska favoritförfattare. Och den första boken jag läste av honom var Hummelhonung. Och jag tror faktiskt att det var nog kanske den första augustvinnare jag läste, för att han hade vunnit priset. Det var väl 95 eller något, ja, sånt, tror jag. Mm. Så jag säger den. Jag säger Hummelhonung. Mm. Mm-hmm. Och vad sa du då? Jag svarade Underdog av Torbjörn Flykt och Den amerikanska flickan av Monica Fagerholm. Jag kunde inte riktigt välja mellan dem. Jag är överhuvudtaget väldigt förtjust i klassskildringar, så att egentligen borde väl även Susanna Alakoski varit med där. Men samtidigt så blir det så lätt, tycker jag, att när man får den här frågan, vilken är din favorit, så kan man ju bara tänka dem liksom några år bakåt, sådär, typ 4-5 år, och då blir det lite. Så jag gick ändå, Torbjörn Flykt fick det 2000 eller 2001. Mm, 2001 tror jag det var. Så att jag försökte ändå backa lite i tiden, och då kom jag på honom. Och vilket innebar att jag glömde bort Den amerikanska flickan helt och hållet. Ah, hon var 2005. Mm. Vi skulle ju även prata om litterära sällskap. Just det, för att vi tänkte ju instifta Daniel Åberg-sällskapet. Ja, jag tror vi får vänta till... Kanske har gett ut någon mer bok innan jag själv instiftar ett sällskap. Med två medlemmar. Ja, men det har tydligen blivit en boom för litterära sällskap. Jag läste om det här att 1980 så fanns det bara 35 litterära sällskap i Sverige. Och nu är vi väl uppe i över 100 stycken, om jag förstod det hela rätt. Och även inriktningen på de här litterära sällskapen har förändrats väldigt mycket. Därför att från början så handlade det om, hade de en mycket mer akademisk prägel, och det var liksom inriktat på avhandlingar och liksom universitetsdiskussioner och sånt. Och nu har de här sällskapen fått en mycket mer social karaktär, där det handlar om att man går med i det här för att man gillar författaren och man gillar att diskutera, om man är hängiven och brinner för det här och så vidare. Så att nu är det så här sociala träffar och tjo och kim och sånt istället.
Vilket också då hade lett till att vissa, alltså att sällskapen inte längre kunde förvalta hus. Eller du... Ja, nej, för det var flera sällskap, bland annat Moa Martinsson har, finns det något lite, Moas vänner tror jag de har, eller något sånt. Och de hade fått problem därför att de, Moa har ju ett torp. Och ligger i Sorunda någonstans, tror jag. Ja, just den nedanför Stockholm. Och där, ja. Det hade lett till att de fick så oerhört mycket besökare dit, främst sommartid. Och Moas släktingar bodde kvar på gårdarna runt omkring. Och de tyckte att det här blev oerhört jobbigt. Därför att helt plötsligt så började springa mängder av folk där för att och titta på Moas hus. Och det var flera andra som de också nämnde som hade haft samma problem med just det här bevarandet av hus. För ofta är det här litterära sällskapets plikt och liksom att... Att bevara författarnas hem intakta så långt det är möjligt. Det skulle ju också vara lite jobbigt om du startade ett sällskap. Så någon skulle komma in i din etta i Vasastan och liksom... Börja förvalta den. Ja, försöka nog kanske städa. Ja, ja, det vore väl inte så dumt. Nej. Finns det något sällskap du skulle vilja vara med i? Tony Åkesson-sällskapet skulle jag vilja vara med. Och det finns ett sånt? Det finns ett sånt. Mm. Varför är du inte med då? Jag vet inte. Jag är kanske lite jag är lite blyg, så att jag vet inte riktigt vad jag skulle göra i ett sånt där litterärt sällskap. Om jag skulle våga höja min röst för att höras, faktiskt. Men jag har faktiskt funderat på det flera gånger, för att jag är väldigt förtjust i Sonja Åkesson och läser hennes poesi ganska ofta. Och googlar henne också ganska ofta av någon anledning som jag inte riktigt förstår. Och då kommer jag ju alltid till den här Sonja Åkesson-sällskapets hemsida. Och så blir jag lika sugen varje gång. Och så brukar då har de just bilder från de här träffarna. Så här, och så är det sommar och då folk sitter i gräset och de har picknick. Och det ser så här supermysigt ut, så tänker jag alltid. Men det känns som att jag skulle behöva ha någon med mig. Och jag har ingen kompis som är lika intresserad på sådana. Nej. Skulle du gå med i något litterärt sällskap? Alltså jag såg, det finns en samlingsplats på nätet som DELS. Dels. Ja, just det, dels.nu tror jag det var. Som är en sorts samarbetsorganisation för alla de här litterära sällskapen. Och där fanns det en lista på alla de här sällskapen som var medlemmar. Och jag kunde liksom inte känna någon sån där, det var inte så himla många av dem jag kände att wow, den här vill jag gå med i. Alltså jag har faktiskt funderat på det här, just det här med Moas vänner. För att min mamma säger ju att vi på något sätt är släkt med Moa Martinsson. Men det där hur släktskapet ser ut är tydligen lite... Inte, jag har tänkt att jag ska försöka kolla upp det, men jag har inte gjort det än. Och då, jag har ett eget sällskap, Moas släktingar. Ja. Ja, då kanske jag kan få med de där släktingarna som inte vill. Så kan ni gå på guidade turer i hennes torp. Mm. Nej, annars vet jag faktiskt inte riktigt. Jag har ju jag är med i Pet Shop Boys fanclub. Det kanske räcker. Men jag tycker det där är ganska intressant. Varför går man med i ett litterärt sällskap? Alltså jag har svårt att se den där. Alltså jag kan ju se på ett sätt varför de har blivit så stora där, för att helt plötsligt så har det ju det här intresset för att prata och diskutera litteratur har ju blivit väldigt stort överlag, att folk vill hitta likasinnade som man kan snacka med och sådär. Men samtidigt så känns det lite främmande ändå att gå med i sånt där. Jag ser inte riktigt så här tydligt nyttan av det, eller jag vet inte. Nej, men alltså det är ju säkert mycket bara för att, alltså för det sociala. Mm. Den sociala grejen nu för tiden och men det kanske är liksom, det är som en bokcirkel fast bara för ett... Med en enda författare. Yes. Men då skulle man ju för sig kunna tänka sig så här, varför finns inte fler online-sällskap? För att, jag menar... Ja, men det är ju främst gamla människor som är med i de här. Och de är väl kanske inte riktigt... Eller alltså, nu är jag kanske väldigt fördomsfull, men det känns ändå lite... Ja, det känns som att det är, man är gärna 50 över någonstans. Och det kanske inte riktigt är... 60 eller 70 över. Jag menar... Man kan ju kolla det, men jag tror inte att det finns, om vi säger att det finns 100 litterära sällskap för olika svenska författare, så är det svårt att tänka mig att särskilt många av dem har egna Facebookgrupper. Nej, fast det finns ju många såna här Facebookgrupper som är, alltså sällskapen kanske inte har egna, men däremot så finns det ju många såna. Finns det en Facebookgrupp för Per Gunnar Evander? Det vet jag inte, säkert är det någon som har startat, vi som gillar. Jag är ju med i någon som jag inte kommer ihåg nu bara för det. Som jag blev inbjuden till, som var just för någon enskild författare. Ja, okej. Okay. Så det är ju lite sådana där som ändå dyker upp. Jo, lite mer löst sammanhållna. Fast en Facebookgrupp händer det ju inte så mycket i. Nej, det är sant. Förutom bokhorast, det händer jättemycket hela tiden. Mm.